men ska vi sluta snälla? Josefin har alltid vetat att det här skulle hända. Men hon har inte sagt något för att då skulle det hända med tidigare. Undrar du. Men hon har ju inte berättat. Hon visste för mycket. Du vet att Hanna skulle ha en fest. Vad ska hon? Ja, det är verkligen inte bra. Har du fått bjudan eller kommer den imorgon? Jag vet faktiskt inte, men jag hörde att hon... Jag tyckte hon sa att det kommer imorgon. Hon och Josefin ber. Så att hon... Ska du gå? Min förbjudan kanske. Jag tyckte att jag skjutsas i klassen. Nej, det är liksom inte de som är så snäll. Nej, man bryr sig inte. Men är det din mamma igen? Alltså 15 presenter, alltså liksom, det annars blir så ojämnt. Alltså eftersom man blir 15 och så liksom 15 presenter helt Och annars liksom är det blir liksom YOLO, alltså liksom fail. Alltså 15 presenter, det räcker väl. Liksom och annars blir, alltså, jag vill inte att ni ska behöva betala mycket pengar, men liksom 15 presenter blir lagom så Men hej.